Hej klassen, idag fortsätter vi med ett nytt miljöproblem, det vill säga ozon. I upplaga 1 hittar du den här informationen på sidan 147-149 och i upplaga 2 på sidan 165-168. Den här powerpointen är också kompletterad med lite mer information och bilder. Ozon. Gasen ozon är blekt blå och består av syremolekyler som innehåller 3 stycken syreatomer. På bilden så ser ni flytande ozon och dess blåa färg. På bilden till höger så ser ni en ozonmolekyl. Ozon, en gas på gott och ont. På hög höjd har vi nytta av ozon. Ozonet hindrar skadlig ultraviolett strålning, UV-strålning, från att nå jorden. Ozon som befinner sig nära marken är istället ett problem. Ozon är giftigt för människor, djur och växter. Ozon är förknippat med flera miljöproblem. För lite ozon på hög höjd och för mycket ozon vid markytan. Ozon bildas i atmosfären. Vanligt syre består av molekyler där syreatomerna sitter i par. Energirik UV-strålning kan ibland bryta bindningen i syremolekyl. 2 ensamma syreatomer bildas. Här ser ni på bilden till höger. Den ensamma syreatomen vill omedelbart binda sig till något. En ensam syreatom kan binda sig till en syremolekyl. Då bildas ozonmolekyler som består av 3 syreatomer som sitter ihop. Ozon har helt andra egenskaper än vanlig syrgas. Ozonskiktet fångar upp UV-strålning. Ett par mil upp i atmosfären finns det mycket UV-strålning. På denna höjd bildas det mer ozon än på marken. Det mesta ozonet finns 15-30 km upp. Därför kallas den del av atmosfären för ozonskiktet. Det är fortfarande mest andra gaser i ozonskiktet. Bara 0,001% är ozon. Utan den ozonen skulle det troligen inte kunna leva några djur och växter på land. Växter och djur i havet skyddas av vattnet. Utsläpp förstör ozonskiktet. Ozonmolekylerna är inte stabila utan faller sönder själva och nybildas igen. Vissa gaser bryter snabbt ner ozonet. Det är ämnen som innehåller halogener som klor och brom och fluor. Gaser som innehåller freoner, klorofluorkarboner, CFCs som man säger på engelska, är kända för att bryta ner ozonmolekyler. Freoner är stabila ämnen och stora mängder finns kvar i atmosfären trots att de numera är förbjudna. Tidigare används freoner i kylskåp, skumplast och som drivgas i sprayburkar, till exempel för hårspray. Haloner påverkar liksom freoner och ozonskiktet. Användningen regleras därför genom lagstiftning. I Sverige är halon endast tillåtet för stridsfordon, ubåtar samt militärt och civilt flyg. Haloner i halonsläckare innehåller brom och klor eller fluor och får därför bara användas av försvarsmakten eller flyg. Metylbromid används i växtgifter. Ni ser hur den är uppbyggd på bilden. En kol omgiven av 3 stycken väte och en bromatom. Metylkloroform heter också 1,1,1-trikloretan och finns i vissa lösningsmedel. Det består av 2 stycken kol. På den ena kolen sitter det 3 väte och på den andra kolen så sitter det 3 stycken kloratomer. Ozonskiktet håller på att reparera sig. Globalt är ozonskiktet idag cirka 3,5% tunnare jämfört med referensvärdet, det vill säga perioden före 1980, då ozonskiktet ansågs vara opåverkat av mänskliga utsläpp. Med dagens kunskap pekar det mesta på att ozonuttunningen har avstannat och det finns även tecken på att ozonskiktet istället är på väg att öka i tjocklek. Riksdagens definition av miljökvalitetsmålet om ozon lyder som följer. Ozonskiktet ska utvecklas så att det långsiktigt ger skydd mot skadlig UV-strålning. Mer UV-strålning skadar oss och naturen. Antalet fall av hudcancer ökar. Immunförsvaret försämras, så vi får lättare sjukdomar. Gråstarr och andra ögonsjukdomar kan bli vanligare
och växter växer långsammare. Ozon kan även bildas nära marken. Ozon på låg höjd kallas marknära ozon. Det bildas av avgaser som utsätts för solljus. Det är ett större problem i södra Europa där de har mer utsläpp och varmare klimat. Men utsläpp från hela norra halvklotet påverkar oss. Ofta drabbas landsbygden mer än städerna då avgasutsläpp också kan bryta ner ozon och ozon kan transporteras långa vägar. Jordbruket i Sverige förlorar cirka 1 miljard varje år på grund av ozon. Värst drabbat är potatis och vete. Även människor far illa av marknära ozon som kan ge inflammationer i luftvägen och skador på ögon och slemhinnor. Även elektriska urladdningar kan orsaka marknära ozon. Efter åskväder kan man ibland känna en stickande doft. Elektriska apparater som kopieringsmaskiner kan också släppa ut små mängder ozon. Ozon används ibland för att rengöra kundvagnar och vatten då det dödar alla bakterier. Människor och djur ska naturligtvis inte vistas där då. I Västmanland är halterna av marknära ozon för höga och det krävs globala åtgärder för att åtgärda detta. Skador på växter av marknära ozon. De bruna fläckarna på potatisplasten till höger och bönornas blad till vänster visar när ozon har förstört bladen. De växer långsammare och kan även dö. Det här skadar fotosyntesen. Subklöver som ni ser på bilden är mycket ozonkänslig och används som indikator för ozon. Det betyder att man tittar hur den är påverkad för att se hur ozonhalten är. Även innan fläckarna syns har fotosyntesen skadats. Ozon bidrar även till växthuseffekten på två sätt. Dels så är det en växthusgas, precis som dikväveoxid, metangas, koldioxid och vattenånga. Men samtidigt så genom skadorna den gör på växter och skog så hindrar den koldioxidupptaget med ungefär 10%. Det var det ni behöver veta om ozon. Tack för att du lyssnade. Hej då!